Ingenting kan stoppa mig, ingenting kan hejda mig, ingenting kan bromsa mig, jag lever för att skynda. Ingenting kan stoppa mig, ingenting kan hejda mig, ingenting kan bromsa mig, jag lever för att skynda. Ingenting kan hota mig, ingenting kan hejda mig, ingenting kan knäcka mig. Alla säger att det är väldigt bra att äta nyttig mat. För det är fel. Man ska ha lök istället. Här är den klassiska måltiden som alla säger är bra. Sill och potatis. Men det är mycket bättre att äta detta. Man får alltså alla näringsämnen man behöver. Låt mig demonstrera. Vi tar en vanlig lök. Den här delen, det är proteiner. Detta är kolhydrater. Den här lilla knoppen innehåller fett. Och detta, den kan fungera som tuggummi. Allting finns i löken, så det är bara att börja äta. Ta en titt på kostcirkeln. Det är inte bra att äta detta. Man ska äta detta istället, det är en perfekt kostcirkel. Följ den och ni kan dribbla till snidar. Vi ska ta och se vad man kan äta om man gillar lök. Så kan vi se vad man kan äta istället. Det är väldigt bra att äta. Istället för gul lök kan vi äta vitlök, schalottenlök eller malvaspelare. Men malvaspelare innehåller inga näringsämnen. Men det är kul! Så lycka till på Skåne Cup. Men det går inte om ni inte äter rätt. Ät lök. Och om ni äter lök, då kan ni dels spela bra basket. Och ni kan också få så bra ögon att ni kan titta på mig när jag dansar. There's no business like show business. There's like no business I know. Everything about it is appealing. Everything about it is so wrong. There's no people like show people. They smile when they are low. Tra-la-la-la-la-la-la-la. Tra-la-la-la-la-la-la. Tack så mycket.